är rätt gammalt. De hade hästar bredvid här tidigare. Kåken bredvid. Vi får ju Det syns inte nu. filma och visa Ragnar. Stall. Och än så länge har vi gratis värme. Och den här är all... Vi tittar in här hos Larainmannen. Det här är väl censurerat sen, va? Ja, det är vackert. Kom in. Jag kan ju titta hur mycket Där måste jag stå på gatan lite. Nej. Eller utanför. Ja, det är en som har RAs... Ja, det är ryska bokstäver. Så att... Är det en slamsugare, va? Det är en slamsugare, men vad den är för märke vet jag inte. Ja. Vi har Tittar vi inte på den sån här? hemma. Här står det faktiskt en sidlastare. Vi ska titta lite närmare. Och du ser att det är till och med svängbolvet så du kan spela den här bilden. Var du vill ha kärlek någonstans? Jag tänkte försöka få en farmartank. Ja, jag har tankar med lås med nyckelsystem. Försvinner mycket i bilarna här eller? Nej, inte här, för här jag tror att de blir stort sett där med tankarna och både på vatten och nog ingen kol. Men där? 750. 750 liter? 750 liter. Ja. Vi har nu en hämtningscykel på cirka 7 sekunder. Och vi sitter själva i... Funktionell. Perfekt. Nej, det var jävligt bra. Nej, det är på Bergvara. Det är ju modernare än våran. Ja, den går ju svänga i sidled också. Rain, kan han visa lite när han svänger i sidled? Hur mycket orkar han lyfta, vet du det? Lugna na liiva täis, siis ta ei